Jag snurrar runt ditt finger. Ah, jag älskar den här låten. Ja, nu är det fredag. Kan ingen nu säga något. Nu är det fredag på riktigt. Jag blir så glad att han har skrivit den här låten, Thomas Ny. Jag är med. Konstigt, va? Han måste komma upp och köra en live. Någon gång ska han få göra det. Jag ska tjata så att det börjar blöda i Lidins öron. Ja, han orkar inte längre. Jag går upp och gör dem, går dem till mötes. Kanske köra ute på altanen en liten konsert som Danny gjorde igår. Varför inte? Ja. Eller hur? Har ni haft en bra morgon so far? Jag har haft en jättebra morgon. Ja. Ja. Jakob? Jag är jätteglad. Jag är jätteglad, för det är ju som sagt då vår sista dag med det här, den här utmaningen. Ja, kan inte fråga hur min morgon har varit? Hur har din morgon varit, Martin? Jo, det ska jag alldeles precis berätta. Katastrof. Det höll på att bli en sån håll käften katastrof så att det liknar faktiskt ingenting. Jag gick upp 4:55 denna morgon, tänkte att jag Jakob kommer förmodligen slå mig, men jag putsar till siffrorna lite grann. Jag drar ut på en löprunda. I morse. Ja, i morse 4:55. På med träningskläderna. Ut, kommer halvvägs ut på den här springturen. Då kommer jag ihåg de här orden. Ja, och så tränar ni inte innan den här mätningen, bara så att ni vet det, för det är inte bra. Jag bara, helvete! Det sabbar resultatet. Det kan bli ett sämre resultat när man tappar massa vätska, liksom när man tränar då samma dag som man ska göra den här mätningen. Tänkte jag, okej, men jag är ändå ute på mitt varv. Jag har lika långt tillbaka som att fortsätta. Så jag bara, det är bara att springa hem. När jag nästan är hemma så kommer jag på, men vad i helskotta? Portkoden, den funkar ju inte förrän 7 på morgonen och jag har bara en nyckel med mig, och det är den till dörren till min lägenhet. Jag bara, hur fan ska jag komma in? Jag har träningskläder, jag har inga pengar, jag kan inte åka någon taxi. Det är inga grannar just vid den tiden som... Jag hade vägrat ringa mina grannar alltså. Ja. Det bara kände jag, det kan inte göra vid den här tiden, det är helt omöjligt. Tjena, Björken här var ute och sprang och upptäckte, bara, fan, 5:30 i klockan. Ja, men jag såg framför mig att jag fick ta någon taxi som vi fick lösa någon betalning här på plats, och att jag fick stå här i träningskläder, det var liksom alternativet. Men så är ju tidningsbudet ute och traskar vid den tiden. Så jag ryckte honom på 35:an och tog med han upp till min port. Så han gick med mig så jäkla snällt och släppte in mig. Men så det löste hallå. Sig. Läxa lär, inte träna innan mätningen. Det var Nej. Som ödet nästan. Ja, och inte träna innan portkod fungerar. Mm. Jag fick en liten bild av Niklas Kristoffer när han berättade att han stod på ett ben med gipsad fot och hoppade för att bränna kalorier på nätterna i London. Jag kände mig som någon jävla idiot 4:50 ut och springer så här, va? Hallå? Men det är jävla skön start på dagen. Så här, jag säger vad man vill om Paolo Roberto som är uppe nästan varje dag och springer 5:00. Det är en härlig start. Ja, jag tror det är skitsmart. Ja. Jag hade en period när jag gjorde så. Jag har aldrig varit så pigg i hela mitt liv som jag gjorde så. Nej. Men det är skönt. Men sen du ska orka dig upp. Jag bakade faktiskt också in att jag förmodligen inte kommer hinna göra någon sorts aktivitet idag överhuvudtaget. Varken före eller efter den här mätningen. Men jag tror inte det sabbar så mycket trots allt. Det blev din träning idag. Ja, det blev min träning idag. Och det blir vad det blir. Det blir vad det blir, men nu idag avgörs det. Idag avgörs det. Fast svaret får vi inte först på måndag.